Hej allihopa, jag heter Tommy Kaukinen och jag är er host för denna korta presentationsvideo. Med mig som moderator så får ni en person som är kunnig inom finans och ekonomi, men även inom teknologi och well-being, då jag grundat flera startups inom dessa områden. Med mig så får ni en moderator som är energisk, ställer de rätta frågorna och ser till att ert event har det driv som krävs för att hålla tittarna med i matchen. Så boka mig genom MySpeaker. Jag heter Tommy Kaukinen. Syns!